Om du skulle beskriva PBL-processen för en ny student, hur skulle du beskriva den? Jag skulle säga att det är ett strukturerat sätt att i grupp utifrån vissa givna ramar ta sig an ett nytt problem eller en ny fråga, bryta ner den i sina beståndsdelar och sen därifrån tillsammans bygga upp någon slags kunskap om vad det här innebär för något, det här fenomenet man vill studera. Och man kan göra det med handledning, man kan göra det utan handledning. Och gruppen bestämmer själv hur pass strikt den vill vara i sina ramar. Den kan vara mer fri i sina former och den kan vara mer inramad. Så. Den här filmen handlar om problembaserat lärande. Den pedagogik för lärande som vi använder oss av på psykologprogrammet vid Linköpings universitet. I filmen så kommer du få träffa en rad olika personer som ger sin beskrivning av PBL som metod för lärande. Efter du sett den här filmen hoppas jag att du kommer ha en bra koll på hur problembaserat lärande fungerar i praktiken, vilken grund PBL står på och vilken nytta du har av den sedan när du kommer ut i yrkeslivet. I filmen så kommer du se delar av intervjuer med vissa personer. Dessa intervjuer finns även i sin helhet om du vill veta ännu mer om PBL. Länkar till dessa kommer du att få i filmen. PBL betyder problembaserat lärande och är både en pedagogisk metod och ett särskilt sätt att se på människan och människans vilja och förmåga att lära. I Linköping har Hälsouniversitetet tillämpat och utvecklat PBL sedan 1986. Psykologutbildningen i Linköping var 1995 först i Norden med att använda PBL. Problembaserat lärande arbetar med tre övergripande processer. Det är problemlösningsprocessen, självstyrt lärande och gruppprocesser. Nu ska du få träffa Ann-Kristin Persson som är enhetschef på klinikum på Hälsouniversitetet och professor Sammy Acer som båda har lång erfarenhet av PBL som pedagogisk metod. Ja, grunden är att man utgår ifrån riktiga fall. Man utgår ifrån de problem som man tänker sig att studenterna ska komma att möta i sitt yrkesliv så småningom. Alltså om vi jobbar med våra studenter som är läkarstudenter och sjuksköterskor och så vidare, så är det framförallt patientproblem som vi jobbar med. Men det är kanske inte alltid det. Det kan vara hela situationer, det kan vara personalsituationer, det kan vara något annat som är ett scenario. Och det är någonting, tanken är liksom att genom att jobba med det som man har, kommer att möta i verkligheten längre fram, så blir man motiverad, man förstår varför ska jag lära mig det här, varför är det viktigt att kunna de här anatomigrejerna och varför ska jag kunna just det här ämnesområdet, varför är det viktigt? Därför att man förstår att det finns en anledning till det. Studenterna ser redan från början att det finns en tråd i varför man lär sig olika saker. Mm. Så jag tror det är det viktigaste, att man utgår från verkligheten. Mm. Om man jämför att läsa PBL med en mer traditionell pedagogik, vad skulle du säga är de främsta skillnaderna? Den största skillnaden är ju att man i PBL så ser vi ju att det är studenten som har ansvar. Studenten har ett ansvar för att skaffa sig den kunskap de behöver för att sen kunna klara sitt yrke i förlängningen, men initialt kanske för att uppfylla de mål som är på varje termin. Och det är liksom, det viktiga är att det är studentens eget ansvar. Till skillnad från att i ett traditionellt system så kan man ju säga att det är fortfarande studentens eget ansvar, men på något sätt så lägger man ju mer ansvar på läraren i ett traditionellt system. Det är läraren som planerar och genomför och gör allting. Men i ett PBL-system så har vi lägger vi en slags ram för studenterna där vi säger att det här är ungefär vad du ska kunna den här terminen och vi erbjuder er det och det för att du ska kunna lära dig detta, och vi har också ett antal scenarier som på något sätt speglar det här innehållet. Men sen är det studenten som väljer sitt sätt att läsa, eller sitt sätt att lära snarare. Så vi säger inte att de har en speciell litteratur, du måste läsa bok A, B, C, sidan 3-15. Det säger inte vi, utan vi säger det här är målet, du ska försöka skaffa dig den här kunskapen på ett bra sätt. Mm. Sen examinerar vi ju i slutet av varje termin och det måste ju studenten på något sätt visa att de har klarat att uppfylla målet. Professor Sammy Acer from the University of King Saud.
You've been working with the PBL in different environments and have great expertise in the area. What would you say differentiates PBL from a more traditional way of learning? I think problem-based learning is providing students with a very good opportunity to discuss what they understand about what they know. And not only that, but to discover areas that they don't know and gaps in their knowledge. And this will help them to think about what they are doing in the tutorials, share ideas, why they agree with that, or what is the possible alternatives. That means they debate issues. If they don't know and they feel there is still a need for more knowledge in that area, they will put that as their learning issues and they will go and search for knowledge and come back to discuss it again. This is called active learning, where the students have the opportunities to think, to make decisions, and also generate hypotheses for the problems they found, and try to find more answers for their to refine these hypotheses. And that's through the history or through the examination. And as they refine their hypotheses, they can make decisions or think about investigations that they need and how to interpret these investigation results, and then how to develop a management plan. I think all these cognitive skills that are embedded in problem-based learning, you cannot present it in lectures on its own, because lectures on its own is mainly focused about factual knowledge. And there is no opportunity, even if you try to modify the lectures to improve or to ask questions in the middle, it is still led by the teacher and very little opportunity for students to interact. I PBL grundar sig merparten av studierna på de studerandes samverkan med varandra i mindre grupper bestående av 6-8 studenter. Detta kallas basgrupper. I denna grupp ingår även en handledare. Utgångspunkterna för arbetet i basgrupper är så kallade vignetter eller problem. I PBL som pedagogisk metod innebär det en viss systematik när dessa vignetter, det vill säga problemet, gemensamt bearbetas av basgruppen. Utgångspunkten är ett antal steg, den så kallade snurran, som handlar om att gruppen efter klargörande av problemet brainstormar kring vignetten för att sedan börja systematisera det som gruppen kommit fram till, något som till slut leder till en hypotes eller problemformulering. Denna problemformulering utgör utgångspunkten för ett individuellt kunskapssökande till nästa tillfälle, där var och en hittar och tar del av varandras litteratur, artiklar, studier och andra kunskapsresurser för att kunna besvara den fråga som gruppen ställt. I och med denna process sker lärande i en aktiv producerande process där samarbetet syftar till att precisera och utveckla problemet, lösa uppgiften samt utvärdera gruppens arbete och arbetssätt. Avsikten med PBL är att den ska aktivera den studerande och ge ansvar för studierna och bidra till att fortsatt kunskapssökande ses som naturligt och lustfyllt. Du har ju läst på gymnasiet tidigare och sen så började du läsa PBL här då på universitetsnivå. Hur var den övergången? Den var ganska lätt faktiskt. Det var lite förvirrande i början för att det var kanske inte helt klart för mig att den konventionella utbildningen skulle inte komma in senare eller så, utan det här var det vi faktiskt gjorde. Men överlag var det väldigt lätt tycker jag. Det var en process i början när man skulle få in hela snurran och liksom alla delar i processen som man ville ha med och så, men nej, det var en bra övergång. Vad var det svåraste i början med att komma in i PBL? Det svåraste var ju riktningen. Hur ska vi rikta våra studier? Hur ska vi formulera en bra fråga som man kommer kunna hitta intressanta svar på? Så, och också hur brett man har det i förhållande till hur smalt man har det. Som inte gör en jättefråga. Ja, precis, man inte gör liksom en stor bred fråga som spretar för mycket och inte en för smal där alla läser exakt samma sak. Vad skulle du säga är det bästa med PBL?
Ja, dels så är det att det finns en social aspekt. Och det är att man, ja, men man umgås med alla i klassen på ett roterande schema kan man säga. Man lär känna sin klass på ett bra sätt. Det är bra för sammanhållningen. Sen finns det också en, ska vi kalla det grupppsykologisk aspekt. Att man får väldigt mycket träning i att arbeta i grupp. Inte bara i liksom en grupp i samma kontext hela tiden eftersom alla läser samma program, samma kurs och så vidare. Men också att hela tiden sätta sig in i nya grupper. En gång per termin så får vi en ny uppsättning med en ny handledare. Och man blir väldigt flexibel i sitt sätt att växla från en grupp till en annan. Det var bra. Du har även varit ute på praktik. Kände du att du hade någon speciell nytta av att du har läst PBL när du väl kom ut? Det är definitivt. Dels som jag nämnde, träningen i att sätta sig in i en ny grupp. Integrera sig själv i en existerande grupp eller om det är en helt nyformad grupp. Men också att jag till exempel gjorde praktik på ett ställe där man jobbade i team kliniskt då. Tvärprofessionellt med massa olika yrkesgrupper. Vi samarbetade mycket liksom som behandlingskonferenser och så. Och då hade man ju stor nytta av det här att känna till gruppprocesser, vara van vid helt enkelt vid att fördela en uppgift i en grupp på det sättet. Har du några tips till nya studenter som har precis börjat läsa PBL där det kan vara svårt i början så som du beskrev tidigare? Var så generösa mot varandra som ni bara kan. Dela kunskap om informationssökningen, för den upplevde jag kunde ta lite tid i början på ett sätt som inte var helt nödvändigt kanske. Att varje individ satt för sig och listade ut olika sätt att använda de här databaserna på. Utan var så generös som ni kan med källor, dela så mycket artiklar ni kan med varandra som bara är möjligt. Ganska snart kommer ni inse att ni kommer hitta mycket, mycket mer bra källor än vad ni kommer hinna läsa. Så dela upp dem emellan er, försök hitta så mycket som möjligt och sen läsa så mycket som möjligt som andra hittat. For me, I think PBL is about creativity and confidence, building confident students and collaboration. So students think and learn in creative ways. They learn together with their peers and they gain confidence as individuals. So they have confidence in their own beliefs and their knowledge and their skills to be able to go on and do other things. So those three things, I think. Are there different ways to apply PBL in a course? Yeah, I think absolutely there are different ways of applying PBL in a course. It depends on whether students have had experience of PBL before. So some of our students, for example, are very new to PBL. So we have maybe more structured problems that guide them a wee bit more carefully through the problem, or they give a little bit more reassurance at certain points in time. And then as students progress and build on their skills and confidence, and then they can, PBL can be applied in a much more creative ways and different ways and freer ways, if you like. So we've been using PBL a little bit already, and we're going to be continuing to use PBL across different areas of our psychology program. We're also thinking about how we can develop research into PBL. So we're having an understanding, not just from a teaching and learning perspective, but how we can understand the interaction, for example, in PBL tutorials. And we're starting to do research that looks at student interaction, student and tutor interaction in tutorials, and looking at how research can on dialogue, on conversation, can inform our understanding of PBL as a learning process. So that's how we're hoping to develop it in terms of teaching and research. Eva Flod, legitimerad psykolog, tog examen 2003 här från Linköping. Hur skulle du säga att ha läst en PBL-metodik har hjälpt dig i ditt arbetssätt idag? Alltså klivet från universitetet ut i arbetslivet känns inte så väldigt stort. Och det tror jag PBL bidrog till. Alltså till skillnad från att gå från en mycket tydligare elevroll, eller vad man ska säga, som man ju har som traditionell student. Där det är
där kunskapen kommer någonstans ifrån och någon talar om för mig vad jag ska kunna. Men här tycker jag att omställningen blir inte lika stor, utan det, jag tänker att det kan vara ganska chockartat att komma ut i arbetslivet när man är van vid att sitta på föreläsningar och få, ja, bli matad om man ska prata lite slarvigt. Det behöver man inte riskera med PBL, för man är liksom så drillad eller tränad i det här. Så det är en större trygghet när man väl kommer ut. I think very important as the tutor start the first tutorial with the students to ask what are our ground rules. And as I usually make stress in my papers and in my book, Navigating Problem-Based Learning, the starting with the ground rules means it's coming from the students, that we will follow the system in the cases. We are coming here on time, for example. We will try to work on the cases together as a team. Now, as they identify the problems, students need to understand that in the scientific way of thinking, and what we do on a day-to-day practice is we face problems. Anyone in his work, what he's doing is facing a problem and try to solve these problems. But how to solve these problems? You need to generate possible causes. So the hypotheses are vital. I mean, the police, for example, when they have a crime and they will go to the scene, they have to say, what's the problem in that? And then what are the possible causes? Electrician will have, for example, the light is turned off all of a sudden. He will come to solve the problem. He must say, is the problem in the switch? Is the problem in the main switch? Is the problem in the whole building? Is the problem is beyond that building? So the hypothesis, everyone with us, in order to solve an issue, you must start with hypothesis. And through this hypothesis, you need to test every hypothesis to see which one is the most likely, which one is the least likely, which one can be excluded. And through that systematic approach, we reach to our diagnosis. Well, if we don't have that scientific way of thinking, we will never reach to our diagnosis and our effectiveness in the right way. So the hypotheses are very important, and it is the basis of the scientific way of thinking, and also it allow us not to focus on specific aspects and miss the others, but to be start very broadly to see all the possible causes and then gradually try to search for knowledge to help in excluding some of them. So it is very vital. The teacher should explain why hypotheses are important, maybe in a lecture before the start of the problem-based learning program, and give examples, like simple examples like I mentioned, about how this can help us in the thinking processes.